Välkommen tillbaka till oss. Stora delar av Sverige har ju varit rejält svältfödda på solljus under december. Mm, och ändå är det ju så att det finns vissa delar av landet där det är mer mörkt, om man säger så, än vad det är till exempel här i Stockholm. Men det är ju så att i Stockholm, Karlstad och Norrköping har man ju haft i princip noll soltimmar även under december. Även om det faktiskt nu helgen var lite solglimtar, vet jag, som råkade vara i Norrköping. Ja. Alla la ut bilder på att äntligen kommer solglimtar. Ja, det har inte varit så här solfattigt sen 1934. Men en som är van att leva i mörkret är Sixten Jensen, som är en av Sveriges nordligaste invånare. Mm, han bor 2 mil norr från Treriksröset i Keinovuopio, nära den finska gränsen. God morgon, Sixten! När såg du solen senast, undrar vi? Ja, god morgon. 30 november såg jag den sist. Ja, det var ett tag sedan, konstaterar vi. Så här har ni visserligen då varje år, så du är ju van. Men hur påverkar det dig? Nej, inte är det nog. Inte påverkar det så mycket. Jag är ju så van i det där. Nej, men nu måste vi sätta handen på hjärtat, Sixten. Är du helt sanningsenlig nu? Ja, det är jag. Men hur får ni tiden att gå? Hur muntrar ni upp er? För ofta är det ju så att man tycker att solljus gör ju att man blir lite gladare. Är det så att ni hänger mycket mer tillsammans med vänner och familj, även om det är coronatider? Nej, nu är det som det alltid har varit. Men är det här till och med... Inte hjälper att börja hänga. Förlåt, nu pratade jag så jag hörde inte vad du sa. Inte hjälper att börja hänga och suras för att det är mörkt. Nej. Det är sant förstås. Hur ser en vanlig dag ut då i mörkret? Nej, nu är det som. Nu går det att göra saker fast det är mörkt också. Är det här en snackis i byn eller är det bara vi i andra delar av landet som stirrar oss blinda på hur lite sol det har varit? Jo, det tror jag. Inte hör man här uppe något sånt prat. Men du, skulle du säga att i Stockholm, eller vi i Stockholm, att vi är lite gnälliga när vi säger att vi inte sett solen på en månad? Jo, det tyckte jag. Ni är då gnälliga. Vill du lägga ut orden här? Jag håller med. Jag håller med dig. Vi är gnälliga faktiskt i Stockholm. Jag tycker det. Ja. Men om vi då ska sluta gnälla, vad ska vi göra då istället? Då? Har du något tips? Ja, för att promenera eller någonting. Det tänker jag ta till mig. Det tycker jag var en alldeles utmärkt idé. Du får det väldigt bra, Sixten. Hälsa alla i byn också när du stöter på dem någon gång. Ja, tack detsamma. Tackar, tackar. Och vi säger också kämpa, för solen kommer inte gå upp där du bor förrän den 23 januari. Däremot är det så att idag